Var inte orolig, Christer. Jag ska inte ta din fästman ifrån dig. Hon är galen. Sånt sätt att dansa. Folk står och grinar bakom dörrarna åt henne. Vet ni att ni är underlig? Kanske. Kyss min hand och tacka mig. Svar på mig. Kyss min hand först. Så att jag kan se att jag är en del av allt. Dräng är dräng. Och hora är hora. Lämna mig! Hon är åtminstone älskade mig. Men för sista gången, vad menar ni? Det finns inget annat slut. Vill jag vara med?